Hej och varmt välkomna till den andra livesändningen av 7 som vi på Landsbygdsnätverket gör inom kampanjen Redo att räknas. Jag heter Ulrika Holmgren och är kanslichef på Landsbygdsnätverket och ska leda det här samtalet som ska handla om civilsamhället som första insatsstyrka. Innan vi släpper in dagens gäster så vill jag be er som tittar och lyssnar att vara aktiva. Ställ frågor, skriv kommentarer i kommentarsfältet här nedanför. Så kommer jag att under samtalet att lyfta in det till våra deltagare. Men viktigt, skriv kort så att jag hinner läsa frågan och vi hinner ta med den in i sändningen. Vi spelar också in det här avsnittet och det är bra för dig att veta som kanske inte hinner vara med hela tiden eller som vill se det i efterhand. Då ska vi köra igång med dagens gäster. Så där, nu har vi alla gästerna med i bild. Välkomna Josefin Hed. Hej. Hej, Maria Engelbrektsson. Hej. Hallå där. Och så har vi Hugo Malm. Hej hej. Välkomna hit. Som en liten kort introduktion då innan vi börjar samtalet. Josefin, du är ju verksamhetsutvecklare på Hela Sverige ska leva. Och lite kuriosa som jag har fått om dig, det är att du är nästan självförsörjande på potatis och gråärt. Tycker jag är lite imponerande. Men vi ska inte fördjupa oss i det. Utan istället för den som inte har koll på Hela Sverige ska leva. Kan du berätta lite kort, vilka är ni? Vi är en organisation som har, vi är en paraplyorganisation för tusentals lokala grupper som jobbar utifrån sin bygd där man identifierar behov och utvecklar utifrån de intressen man ser. Och sen är vi paraplyorganisation för det, så vi stöttar våra länsavdelningar som finns i varje län som i sin tur stöttar de här grupperna. Och med oss har vi också nästan 40 andra medlemsorganisationer. En viktig och imponerande del utav vårt civilsamhälle helt enkelt. Hugo, du är projektledare på Södra civilområdeskansliet på Länsstyrelsen Skåne där du arbetar särskilt med eller för civilsamhället. Josefin odlar ju potatis och gråärt, men hur ser din personliga beredskap ut? Hur ser du till att vara beredd? Alltså jag tänker det viktigaste egentligen när det gäller att vara beredd handlar ju om att ha bra kontakt med folk i sitt närområde. Så det är väl egentligen det bästa, tänker jag, just att odla gemenskap så. Men sen är det klart att jag också ser till att ha vattendunkar hemma och mat för en månad och odla lite själv och samlar ätliga vilda växter och sånt. Ja, men bra, tack. Och så har vi slutligen Maria. Du stöttar bygder i Sollefteå och Örnsköldsviks kommuner med att genom LIDE-projektet beredda byar. Och jag tänker utifrån de översvämningarna som ni nyligen har drabbats av. Alltså, jag blev jättenyfiken på hur har det varit för dig de här senaste dagarna eller den senaste veckan? Ja, alltså för mig personligen, det är väldigt liksom lokalt ändå. Det här vattnet har liksom både kommit ner väldigt lokalt och också samlats väldigt lokalt. Så det är väldigt olika inom Västernorrland. Vissa byar är jättedrabbade, andra inte. I den by som jag bor som heter Drömmen, där är det badplatsen bara som har svämmat över. Ingenting är förstört liksom. Medan andra byar vet jag ju, alltså hus har legat under vatten och järnvägen har rasat och vägar har rasat och sådär. Men vad jag vet så har ingen av de byarna som är med i projektet, vi har 10 byar totalt i Sollefteå och Övik, ingen är liksom akut drabbad. Skönt att höra, även om jag tänker att det verkligen är civilsamhället i skarpt läge. Liksom. Ja, verkligen. Men vi har tänkt det i projektet, vi ska plocka upp liksom erfarenheterna från andra byar då, som inte är med i projektet men som faktiskt på riktigt har levt det här. Ja, men tack för den intron. Om vi ska börja nu med att värma upp lite grann så tänker jag att vi tar ett par frågor som ni får svara på alla 3. Och den första som
jag var lite nyfiken på det. Vad betyder beredskap för er utifrån det ni arbetar med? Josefin, har du lust att börja? Men beredskap, jag tänker att det är att vi behöver göra saker idag medan det fortfarande är fred. Och medan det inte är kris behöver vi göra saker. Vi behöver kanske till och med leva våra liv på ett annat sätt så att vi är beredda för olika framtider. Helt enkelt att vi vet inte exakt hur framtiden kommer att se ut. Det enda vi vet är att ibland så händer oväntade saker och det kan vara allt möjligt. Så att det handlar om att tänka, bara på något vis föreställa sig att saker och ting kan vara annorlunda och hur är jag beredd på det tillsammans med andra. Och vad är min roll i en sån situation? Vad kan jag bidra med? Klokt. Det kanske inte vi har varit så vana vid att göra som har levt i fred i så många år. Maria, vad säger du? Ja, men jag tänker, om jag ska svara utifrån projektet då, så tänker jag att det handlar för oss väldigt mycket om liksom, om just lokalsamhället, alltså grannar emellan. Att vi kan liksom som bygd eller som lokalsamhälle så kan vi liksom utgöra tomrummet mellan liksom det privata, liksom lilla kärnfamiljen som kanske har sin lilla beredskap i familjen och sen så har vi det liksom offentliga. Och däremellan så kan man uppleva att det finns ett glapp ibland och där finns det också otroliga resurser tänker jag i att just stötta varandra. Liksom när man har relationer till varandra och så vidare och det vet man också i kris att det är ofta så det brukar funka liksom. Så att stötta upp där och har väl varit våran. Men sen har det också varit så att vi utgår mycket i projektet från en klimatrelaterad kris. Jag tänker också att vi har försökt att titta lite längre, alltså inte bara den akuta, att just nu så går det sönder någonting, utan också tänka lite mer långsiktigt, vad innebär det med klimatförändringar, med vår civilisation, kan man liksom också alltså göra lite mer motståndskraftigt själva systemet, än att vi ska hamna i de här väldigt utsatta situationerna emellanåt. Liksom. Men tack för det. Hugo? Ja, nej, men jag har ju märkt en trend på senare år att man börjar sätta lite likhetstecken mellan beredskap och prepping. Bland annat MSB har börjat säga att det är bra att folk preppar och så. Och det är klart att det är bra att folk förbereder sig. Men jag tänker att prepping är ändå i grunden något individualistiskt. Det är så här, hur ska jag klara mig eller jag och min familj möjligtvis. Men jag tänker beredskap är ju någonting kollektivt. Jag tycker det är viktigt att skilja på det. Nu jobbar jag ju liksom för Länsstyrelsen då och då är det ju verkligen så att det är på en samhällsnivå och där, det man kan se där, jag jobbar med ett projekt kring försvarsvilja som är ett så modord inom beredskapsbranschen men som folk utifrån låter som så här vapen i handen och knuffa till fronten liksom. Fast det här är ju civil beredskap så det handlar ju inte om det utan det handlar ju mer om det här just hur kan vi tillsammans hjälpas åt, hur kan vi se till att vi fortfarande har mat på bordet, att vi har ström, att vi fortsätter hjälpa varandra i vårt lokalsamhälle och så. Så det är ju de bitarna och det är det jag tänker just är beredskap att tänka lite större och där är det ju en utmaning som vi ser i undersökningar så att vi har blivit mer individualistiska i Sverige än vad vi var då under kalla kriget när vi sist hade totalförsvar då fanns det en mer kollektiv tanke och staten ägde de flesta stora saker som liksom så här läkemedel med via apoteket och järnväg och ja, sådär som vi inte gör idag så att det finns utmaningar i beredskapen på det sättet. Och vi kommer att komma in, för jag tänker att det är en väldigt intressant och bra sak du tar upp där med samverkan och vi kommer komma tillbaka till det. Men om vi hoppar till nästa uppvärmningsfråga då, vad är det första ni tänker på när ni hör rubriken för dagens livesändning? Civilsamhället som första insatsstyrka. Ja, men nu tar vi baklänges så att Hugo, vill du börja? Absolut. Men jag har ju arbetat inom civilsamhället i hela mitt liv egentligen på olika sätt, både volontärt och avlönat då. Så att det är klart att man ser att civilsamhället har en otroligt viktig roll. Sen skulle jag vilja säga att det är också väldigt stor skillnad på om vi pratar städer eller om vi pratar landsbygd. För i städer så finns det ju oftast det offentliga mer närvarande på ett annat sätt. Så där kanske det tar en annan plats och folk förväntar sig att det ska göra det medan liksom på landsbygden så är det ju inte riktigt så. Jag till exempel vår svärmor som bor uppe på en gård i norra Skåne när det var en storm en gång och det full massa träd över vägarna och vi tänkte här kommer vi inte komma ifrån flera dagar för här kommer de inte komma ut. Men då var det direkt någon granne som gick ut med motorsågen bara och sågade upp det och sparkade av det av vägen.
Och så ser det inte ut i städerna, och det kanske vi är glada för i och för sig, att folk inte går runt med motorsågar mitt inne i Stockholm. Liksom. Men det är ändå en annan tanke så jag tänker att civilsamhället är superviktigt även i städerna såklart, men kanske på lite olika sätt. Liksom. Det låter som du tänker att civilsamhället är redan mer redo ute i landsbygder. Det skulle jag säga, absolut. Har ju liksom tvingats vara så under lång tid. Tack. Maria, vad tänker du? Men jag håller verkligen med. Alltså jag tänker de bygder som sökte till vårt projekt, det var väldigt många som sökte faktiskt. Över 30 stycken, tror jag, det var 10 stycken som valdes ut då. Men det var väldigt många av dem som sa just det där, att jag menar här, alltså det är vissa bor liksom 5 mil ifrån stan kanske, eller så här. Vi förväntar oss inte att någon kommer och hjälper oss i en kris, utan det här måste vi liksom axla själva så där. Så att det har varit liksom en röd tråd genom det hela, tror jag, att man tänker i första hand får vi försöka hjälpa varann, och sen så kan vi få hjälp, så det är lite grann en bonus, tror jag. Men då är det verkligen landsbygden också som vi jobbar mot. Tack. Josefin? Jag delar ju väldigt mycket den bilden som ni ger båda två där, Hugo och Maria. Man kanske ska tänka på civilsamhället som att det kanske är lite olika saker. I städer så tror jag civilsamhället är lite mer att man engagerar sig i någonting man är intresserad av. Och då kan man tänka där att civilsamhället, att man kanske ska använda mer. Men om vi har till exempel Friluftsfrämjandet har ett projekt eller en insats som heter Krisvis, där man liksom utgår från folks friluftsintresse och det är det man jobbar med. Och sen så bygger man på det. Det här kan vara en del i beredskapen. Det tror jag är ett jättebra sätt att jobba i städer. Och sen så i landsbygder så är det ju precis som ni säger, att vi är ju redan mer beredda, för att det är så det funkar redan. Att man kollar, vad är det som behöver göras? Vad kan jag göra? Nu behöver det där göras, men då vet jag att det är den personen som har en motorsåg då. Jag ringer den. Alltså, det är så vi gör hela tiden. Så att man är liksom vi är redan mer beredda på sätt och vis. Och där är kanske utmaningen att koppla på det här på resten av beredskapssystemet och se att här har vi ett sätt att leva och kultur kanske som passar väldigt bra in i, alltså som gör samhället mer robust. Och här kanske städer kan lära av landsbygder. Här har vi liksom ett övertag redan, och vi har med den kulturen att man kan jobba utifrån det. Ja, men klokt och sant. Om vi ska gå in lite nu mer på att konkretisera vad det kan handla om. Nu backar jag tillbaka igen och börjar med dig, Josefin, här nu. För vi ska gå in lite på exempel. Vad skulle du säga är Hela Sverige ska levas viktigaste arbete med beredskap? Och nu kanske det inte blir exempel, utan det kanske blir på en övergripande nivå. Men ändå, vad gör ni? Ja, men vi jobbar, dels har vi lokala grupper, så vi har medlemmar då som jobbar väldigt aktivt precis på det sättet som jag pratat om innan här. Att man har kanske redan en gemenskap, och den bygger man vidare på. Man startar studiecirklar, det finns ju bra material från Bygdegården och SV, ABF och många andra. Så man börjar med och liksom ser att okej, vi har redan det här, så nu vill vi vara mer beredda. Och man kontaktar kommunen och försöker, där har man ofta kanske en bra ingång om det finns en landsbygdsutvecklare som är van att jobba med civilsamhälle och jobba med de här lokala grupperna och förstår lite grann vad är det här för sammanhang. Så där är det också många som är inne på att förbättra kontakterna med kommunen och kanske få också kontakt med beredskapssamordnaren som kanske inte är lika van att tänka på det sättet och sådär. Så det skulle jag säga är våran grund där, och också att man håller på att försöka dela erfarenheter med varandra lokalt, och vi försöker hitta någon bra form för det. Hur man kan dela erfarenheter, för att man börjar liksom med samma på väldigt många platser samtidigt nu, att men vi behöver göra någon form av kartläggning här. Vad har vi för resurser? Vad kan vi redan? Vad behöver vi förbättra? Och försöka få koll på det där så att man är förberedd. Har du sett någonting som funkar riktigt bra när det gäller lokal krisberedskap? Lyckligtvis så kanske vi inte alltid har varit i de allra värsta kriserna än. Så att jag tänker det är väl då man får det och den riktiga kvittot på om det funkar eller inte. Men jag tror att på många platser där har man ju hittat den här samverkan, eller att man börjar komma dit i alla fall. Att man får på något vis se vad kan vi göra. För jag tänker samverkan handlar ju lite grann om att man har ett mandat, och det kan man liksom, det har man en viss flex i det där mandatet, vad man kan göra och vad man måste göra. Och på vissa ställen så hittar man de här bra matchningarna.
hur man gör, och det tror jag att vi ska försöka lära oss mer av. Hugo kanske kommer med något. Ja, men precis. Jag ser att Hugo räcker upp handen. Vi har lite ordning. Nej, men jag tänkte på det där, jag tycker det är intressant det där som du sa, Josefin, vi har inte haft så farliga kriser. Och det är klart att man tänker sig att det kan bli ännu värre, men samtidigt om vi hade liksom backat bandet 6 år, om någon för 6 år sedan hade sagt till mig att så här, ja, men jag tror att om 6 år kommer vi ha haft en världsomspännande pandemi med över 10 miljoner döda, vi kommer ha haft lockdowns, vi kommer ha haft liksom stora Och nu ska vi se. skogsbränder, översvämningar. Är jag tillbaks? Ja. Ja. Hör ni mig? Ja, bra. Ja, Nej, men om någon för 6 år sedan hade liksom radat upp alla de här sakerna som har hänt senaste 6 åren och sagt att det här tror jag kommer hända inom 6 år, så hade jag sagt, ja visst, jag jobbar med beredskap, det kommer säkert kunna hända saker, men att alla de här sakerna skulle hända inom 6 år är ganska orealistiskt, hade jag förmodligen sagt. Liksom. Och ändå så sitter vi här och säger, ja, tänk om det blir kris ungefär. Och jag menar inte att klanka på dig, Josefin, men det är rätt intressant, för att det är ju ändå så att det är lite som den här grodan som kokas långsamt i kastrullen också, att vi anpassar oss, vilket på sätt och vis är bra, men risken är ju också att vi hela tiden bara tänker, nej, men det är ingen fara, så här, tänk om det blir värre. Liksom. Och det kan det väl bli, såklart. Men det kanske är jättebra för beredskapen att man liksom inte riktigt, man märker inte att man blir mer beredd hela tiden, och så märker man inte riktigt att så här, man blir bara bättre och bättre på det, och att det liksom lever mer i en på något vis och påverkar vad man gör i övrigt. Ja. Men Hugo, jag tänker, kan du kort berätta hur ni i södra civilområdet och Länsstyrelsen Skåne arbetar med att stärka viljan till beredskap? Absolut. Så att för 3 år sedan så slogs ju då de 21 länsstyrelserna ihop till då 6 stycken civilområden, där man plockade ut liksom det här med högsta ansvaret för då det civila försvaret. Så det är liksom det som vi ska ha. Så det är ju kriget mycket då som vi jobbar mot, som är normerande då för vår del. Men det jag har jobbat med i mitt projekt var ju att jag direkt tänkte just så här, ja, men hur engagerar vi civilsamhället i det här? Det var ju min första tanke liksom. Så det har jag ju gjort väldigt mycket. Så att jag är ju folkbildare i grunden och har jobbat som folkhögskollärare och på studieförbund och så att jag började engagera dem direkt. Så att jag har ju då fortbildat personal inom folkhögskolorna inom beredskap till exempel. Så det har varit en viktig del, och sen så har jag också nu här under våren skrivit en studiecirkelhandledning utifrån den nya versionen av Om kriget eller krisen kommer, riktad till just föreningar. Så den kommer komma ut här nu i veckan eller nästa vecka. Som alla studiecirklar ska kunna använda då, liksom, alla studieförbund ska kunna använda studiecirkeln, liksom tanken. Kan du dela med dig några exempel på vad den innehåller? Några godbitar? Ja, nej men absolut. Alltså det som jag tycker är kanske det viktigaste är väl just det här att se det just på föreningsnivå, så att det inte bara blir just det här individualistiska. För att den första versionen fick ju mycket kritik för det, att den var väldigt individualistisk, och sen i den andra så är det lite mer sådär liksom, tänk på ditt närområde, men det är fortfarande ganska mycket hemberedskap och så. Så att här har jag verkligen försökt säga, men hur kan vi göra i vår förening med de förutsättningar vi redan har? Vad har vi redan idag? Bara liksom kartlägga det, som ni andra var inne på också, och se hur kan vi jobba vidare. Så det är väl en sån bit. Sen har jag försökt att fördjupa också bitar som jag tycker är lite tunna i broschyren, liksom, kring hur funkar det svenska krisberedskapssystemet, totalförsvaret, NATO och lite sådana saker också, att fördjupa det så att det ska kunna bli lite mer djup i det. Men också kanske viktigast att folk i föreningar ska kunna påbörja att skriva en beredskapsplan, så att man har någonting att hålla i handen också när det väl händer saker. Nu har det kommit in en fråga här. Jag hade tänkt att vi ska låta, jag passar lite på den, för jag vill faktiskt gå till Maria först. Och apropå 3 fokusområden som ni har i Beredda byar. Jag är ute efter exempel helt enkelt. Kan du berätta om dem lite mer? Ja, men jag kan väl berätta lite grann om hur projektet är upplagt, och det är som sagt 10 bygder som är med. Och det är väldigt mycket det ni andra har varit inne på, tänker jag. Det är både beredskapssamordnarna på de här 2 kommunerna, och så är det landsbygdsutvecklarna, och så är det vi 2 som är projektledare då. Jag är för Örnsköldsviks och så Rasmus som är för Sollefteå. Så vi har som en arbetsgrupp tillsammans liksom, som vi utgår från. Och det vi har landat i är väldigt mycket folkbildande just mot föreningar, därför att det är föreningar i bygderna som är liksom med i projektet rent liksom, så har skrivit avtal med oss och sådär.
Sen får de lägga upp det lite grann hur de vill själva, men det är liksom mot en förening som part. Liksom. Och då så har vi lagt upp det utifrån 3 scenarier, så vi tänker oss att det kommer att komma en klimatrelaterad kris om ungefär 10 år, när man har då, alltså det här är liksom helt utopiskt och visionärt på något vis, man har den perfekta beredskapsplanen på plats, och därför så man får liksom utmaningar då som stegras upp då under den här tiden i de här 3 scenarierna. Och då är bygdernas uppgift att berätta för oss egentligen hur perfekt de löser alla de här utmaningarna. Och sen så kommer vi nu inne i slutskedet av de här 3 scenarierna, så att vi har i varje sånt scenario så har vi då också bjudit in till en digital träff där de får träffa varandra och berätta om sitt eget jobb och ta inspiration av varandra. Och så har vi också bjudit in, eftersom det är olika teman då i de här olika scenarierna, så har vi också bjudit in men sådana som kan inspirera och bidra med kunskap, och de får bolla liksom frågorna med dem. Så. Och sen när de är liksom färdiga, då ska de gå in i nästa steg, och det är då skriva en gemensam beredskapsplan där man får liksom gå tillbaka till nutid egentligen och tänka vad är första steget, eller vad behöver vi göra idag för att vi ska börja ta oss till den där perfekta beredskapsplanen som vi har tänkt oss. Väldigt bra pedagogiskt upplägg låter det som. Ja, och tänker att det ska bli en metod som man kan använda, alltså som inte bara de här 10 bygderna är mer som försökskaniner egentligen, de får testa konceptet, men sen så hoppas vi på att få till en bra metod som andra bygder också då kan ta del av. Ja, för det var det jag var lite nyfiken på, för alltså någon klok person sa till mig någon gång att det är alltid bra att sno eller låna idéer av andra. Jag tänker, det ni arbetar fram nu låter ju som någonting som andra skulle kunna lära av. Har ni några tankar där hur ni skulle kunna sprida den här metoden eller processen som ni har jobbat fram? Ja, alltså det ingår ju i projektet att vi ska sprida, att vi ska göra klart ett material som man ska kunna använda. Det är ju LEADER-projekt som sagt, så att det ska ju gå ut så brett som möjligt. Så vi har inte kommit in i den fasen än, men det är absolut tanken att vi ska försöka sprida det så mycket som möjligt och att man ska kunna ta del av det. Ja, men vad bra. Jag tänkte att nu som en liten sån här inledning till nästa block där vi ska prata, vi har varit inne på det lite grann, men vi ska prata samverkan, så är det ju min kollega Sara som faktiskt blev lite nyfiken här, och som ni ser, nu läser jag innantill, så har ni några tips på hur man får till en beredskap tillsammans med sina grannar. Många av oss kanske bara småpratar lite utanför dörren eller i hissen. Vad säger ni där? Vem av er vill börja? Hugo räcker upp handen. Ja, men jag tänker att man kan börja med, om man har några liksom gemensamma intressen, att börja i det. Alltså har vi någonting som vi gör tillsammans så kan man väl liksom under tiden där då göra det. Alltså vissa har ju till exempel såna här dagar där man ska städa på gården eller vad det nu kan vara för någonting. Man har en vägförening eller någonting som förenar. Att börja i det sammanhanget tänker jag kanske är lättare då och där höra, skulle vi inte kunna ha ett tema den här gången att vi inte bara städa gården utan att vi också tittar på hur det ser ut med insamling av regnvatten, eller kan vi odla någonting i den här gemensamma ytan vi har, eller alltså någonting sånt tänker jag skulle kunna vara bra. Det vet jag många som har gjort och att det har funkat väldigt bra. Eller liksom att om det finns andra föreningar som är lokala liksom, så är väl det en bra grej. Sak vi gjorde när vi flyttade in i vårt hus var att vi gjorde en cirkus med barnen. Jag har 3 barn, och så bjöd vi in grannbarn och sa men alla som vill får vara med och hålla i något nummer, och så bjöd vi in alla grannarna på gatan, och så hade vi den här cirkusen, och sen hade vi en knytisfika efter det, och då började ju grannar prata med varandra som aldrig hade pratat med varandra innan, och sen blev det också att folk sa skulle du kunna vattna våra tomater när du är borta, eller folk erbjöd sig att ta hand om våra kaniner och sådär. Så det blev ju ett bra sätt, och det blev ju en typ av beredskap även om vi inte kallade det för beredskap. Jag tänker man kanske inte alltid behöver kalla saker för det heller, för då kan det också bli avskräckande. Jättebra exempel. Josefin? Men jag tänker det är jätteviktigt det där som ni gjorde där, att ni ställde frågan, att man överhuvudtaget frågar andra, hej, vill ni komma och göra det här tillsammans med oss? För väldigt ofta så tänker man att nej, det är nog ingen som vill, eftersom vi inte har någon gemenskap på den här gatan eller i den här byn, så är det nog ingen som vill. Men så kanske bara inte att man har ställt frågan. Sen tror jag det är superbra att börja där i ett gemensamt intresse. Det behöver inte vara beredskap, men det vi ser nu också är ju att 92% av 92% skulle gärna vilja engagera sig i beredskapsfrågor, men vet inte riktigt var man ska börja. Så att då kan man också se det att där
här finns också på något vis en grund för engagemang som man kan väcka. För vi behöver någonting gemensamt att samlas kring för att man ska dra igång en verksamhet. Så att just beredskap kan vara den där gnistan som får igång gemenskapen också. Man kanske börjar med att göra en beredskapsplan och sen blir det en kulturfestival. Det kan också gå åt andra hållet. Och oavsett så, all gemenskap bygger beredskap. Så vad man än börjar med är bra. Ja, jättebra exempel. Jag vet inte, Maria, har du någonting? Nej, men jag håller egentligen med, och jag tänker att det beror så mycket på hur bygden, alltså hur den relation man har med grannar och sånt där sen tidigare, vart man ska börja någonstans. Den erfarenheten har vi från våra bygder också, att det är väldigt olika hur mycket man har samarbetat sen tidigare och så. Men jag som har jobbat mycket med omställningsfrågan och så, att det har varit svårare för mig att samla grannar och så där i den frågan, eller hållbarhet och miljö faktiskt, än just beredskapsfrågan är väldigt stort intresse, så där tror jag faktiskt man vågar bara ställa frågan. Jag undrar om vi kan hjälpas åt kring den här frågan och testa och se om det kommer in någon. Och som sagt, man kanske kan fråga någon förening om att få lite draghjälp om man inte vågar liksom lite själv. Sådär. Alltså på Samspel då, Maria, om vi fortsätter på det temat här. Hur fungerar det i era kommuner med att bygga relationer mellan kommuner och det civila samhället, skulle du säga? Ja, det blir ju väldigt speciell fråga att svara på, eftersom jag sitter då i ett projekt som är så mycket samarbete. Det är samarbete inom kommunen, det är samarbete över kommungränser. Vi har liksom referensgrupper som jobbar på nationell nivå, vi har kunskapspartners över de här båda kommunerna. Så det är extremt mycket samarbete, och så med våra civila föreningar och grannar och samarbete där. Så det är väldigt, väldigt mycket samarbete just i det här projektet. Liksom. Vad har det för betydelse för projektet, säger du? Ja, så det är hela grundbulten, så utan det skulle det liksom inte finnas. Jag vet inte hur det skulle se ut då. Så det är lite svår fråga att svara på rent så. Liksom. Ja, det är nästan lite ledande fråga. Det är DNA liksom i det här projektet. Det är liksom svårt att plocka bort den delen. Ja, men Josefin då? Hur ser du på samspelet mellan föreningsliv och offentliga aktörer? Finns det strukturer eller relationer som man måste få till innan krisen slår till? Du var ju inne på det i din inledning egentligen, men om du fördjupade lite grann i det. Men det är jätteviktigt att man lär känna varandra och har någorlunda ingångar och att man på nytt börjar prata med varandra. Sen kan det se ut på väldigt många olika sätt. Det finns olika exempel. Jag tror också, jag vet inte om ni håller med, jag tror också att på något vis så måste de flesta få känna att de uppfinner sitt eget sätt att göra det. Eller sådär. Att just när man har med civilsamhället att göra, att det är människor, att det kan finnas ett motstånd mot att följa liksom en metod rakt av. Så vill man gärna liksom plocka, men att det ändå blir på något vis, så här gör vi i den här kommunen, att man inte vill göra exakt likadant som alla andra. Så det kan man ju ha lite, så tror jag att det är i alla fall, eller min erfarenhet, att många andra frågor. Och sen tror jag också man måste komma ihåg att det är ideella man jobbar med. Ibland kan man från offentligt håll vilja liksom styra upp saker, kanske lite för mycket, för att man vill att det ska bli tydligt, man vill kunna lita på att folk gör det de har sagt att de ska göra, man vill ha liksom tydliga avtal och sådär, och det finns ju sätt att göra det, de frivilliga försvarsorganisationerna, och man kan formalisera det mer om man vill det, men man måste också tänka att det finns väldigt många människor som vill vara med, kan hugga i jättebra när det väl gäller, men aldrig skulle liksom skriva på ett avtal att de kommer göra det. Och sådär. Och då tänker jag, för att vi ska klara av kriser så behöver vi ju alla, eller liksom, det är väldigt många personer som behöver bidra. Man kan aldrig liksom, avlöna och ha alla anställda, utan att det behöver få vara lite stökigt och bråkigt också. Att man behöver kanske vara lite tolerant med det från det offentliga sida för att man ska dra verkligen nytta av civilsamhället. Sen tror jag en väldigt viktig grej är att man faktiskt övar och tränar och jobbar tillsammans. Att man bjuder in, att man gör mycket sånt. För att ju fler, det är lite som HLR, ju fler som är beredda när en situation uppstår, desto större chans är att situationen går att lösa. Sen vet man inte exakt vem som kommer vara där och vad det är som kommer hända, men att det finns som en allmän kunskap och beredskap är viktigt. Hugo, jag tänker du måste ju ha mycket tankar kring detta. Du representerar en offentlig aktör, men du har också foten i civilsamhället. Absolut. Jag har ju här nu sedan i somras börjat undersöka lite den här avsiktsförklaringen som finns i Västra Götaland, där då de 5 stora inom civilsamhället, alltså så här Svenska kyrkan, Rädda Barnen, Röda Korset, Riksidrottsförbundet
Kommunförbundet och Stadsmissionen har ett samarbete och de 5 har tillsammans då skrivit en avsiktsförklaring med Länsstyrelsen Västra Götaland om hur de ska kunna samverka vid kris i första hand men även kanske krig i förlängning och försöker då hitta bra strukturer för det och framförallt det här med hur gör vi när det väl händer så att man inte bygger upp parallella strukturer som blir väldigt olika. Liksom. Så det tittar jag på och ser, skulle vi kunna ha något liknande i södra civilområdet, alltså Skåne, Blekinge, Kronoberg, kanske i första hand på länsstyrelsenivå och kanske andra hand också då på civilområdesnivå. Där, titta på det. Så jag tror att det är väldigt viktigt. Sen är det klart som Josefin säger att man kan inte formalisera allting och man får aldrig någon liksom perfekt där och volontärer kan man kanske inte lova och så. Men samtidigt kan man ju se från vissa kriser också om man inte har det här formaliserat alls så riskerar ju då så här spontanfrivilliga att istället bara vara i vägen eller göra sånt som folk inte vill att de ska göra eller ja men ni vet sådär. Så att jag tror att det är en viktig del. Liksom. Sen exakt hur det ska se ut vet inte, men jag var på en väldigt spännande konferens förra veckan som handlar just om det här med hur civilsamhället jobbar ihop med det offentliga. Där var en föreläsare som just lyfte vilka drivkrafter har det offentliga, vilka drivkrafter har civilsamhället och privata företag. Och det blev väldigt tydligt då att man har ju olika drivkrafter, man har olika motiv till varför man gör saker och det är kanske där det krockar också, att om man inte ser det och förstår det så blir det svårt. Josefin, du vill säga något? Nej, det sista du sa, det var också jätteviktigt att man kanske tar en runda med det först och kollar så här, varför går vi in i det här, vad är det vi vill med det här samarbetet? Och också att det finns ju absolut en väldigt stor potential för att på något vis öka beredskapen. Det såg man ju bland annat i betänkandet från grundläggande regioners och kommuners grundläggande beredskap. Så lyfter man exempel på olika kriser och det hade varit väldigt mycket frivilliginsatser och ideella. Och där såg man också att här har vi en kapacitet som vi kan använda mycket, mycket bättre än vad vi gör idag. Och där är ju verkligen en nyckel här som du sa också. Dels titta på drivkrafter. Vad har de här olika aktörerna för drivkrafter? Och också vad gör man redan idag som kan vara till nytta i en kris? Att vi har olika. För där är det en risk ibland att vi klumpar ihop civilsamhället till en enda sak. Och det är ju väldigt stor skillnad vad olika föreningar, vad en fotbollsklubb och en bygdegård kan bidra med. Man kan bidra med mycket men det är olika saker. Och det är väl det jobbet man behöver göra någonstans och pussla ihop det här i systemet för att få en riktigt bra kapacitet. Ja, olika delar av landet också tänker jag. Absolut. Ja, nu kommer jag lägga upp vi har fått en väldigt lång fråga här men jag ska läsa upp den. Så jag släpper kameran här. Kom att tänka på det här med livsmedelsberedskap i kombination med rådande regelverk kring till exempel nu ska vi se, nu kom den upp inom detaljplanerat område. Har ni råd kring hur medborgare ska förhålla sig om det snabbt på gräsrotsnivå behöver uppföras till exempel större växthus, byggnader för odling som normalt sett kräver utredning via myndigheter? En ganska svår fråga, men är det någon av er som har någon erfarenhet eller någonting som ni kan kommentera? Nej, jag kan väl säga att utifrån att vi jobbar med landsbygd har inte det riktigt varit en aktuell fråga, så det är inte våran utmaning så att säga. Övriga? Alltså det jag kan säga men det jag kan säga är väl, alltså, jag vet inte, det där med utredningar så har jag väldigt svårt att svara på också vad som krävs, men jag har ju då jobbat tidigare på Holma folkhögskola som har så här hållbarhet och odling som sin profil och då har jag haft deltagare som har hört av sig till kommunen och velat odla och sagt ungefär att men vi vill börja odla och det är jättebra för hållbarhetsfrågor och kommunen har bara sagt tack men nej tack. Så sa jag, men hör av er igen, men hör av er till beredskapsavdelningen och säg att ni vill hjälpa till att höja livsmedelsberedskapen. Och har de gjort det och då har kommunen sagt yes, bra, när vill ni sätta igång liksom. Så det är också det där med hur man liksom vad sätter man för etikett på saker och ting? Och jag har jobbat mycket med just överlappning mellan hållbarhet och beredskap och insett just då att ofta ser vi det som två stuprör fast det finns väldigt mycket överlappningar så att jag har till och med gjort en så här synonymordlista liksom med olika ord som man använder så här, kallar vi det för hållbart eller kallar vi det för robust till exempel eller
pratar vi om översvämningsskydd eller klimatanpassning, och det kan ju vara delar av varandra, och kan vi inse det och jobba tillsammans så kan vi lättare få samarbete ofta med kommuner. Det kan vara lättare att få till politiska överenskommelser, eftersom det ofta är så att de här orden lockar olika grupper också. Så att jag märkte att när jag pratade om mitt jobb, om jag beskrev det som att jag jobbar liksom med hållbarhet, använde vissa sådana ord, så var det generellt sett de som hade 2 av 3, då, så här, kvinnor, yngre, folk som röstar åt vänster, som bara skitbra. Så här. Om jag istället sa att jag jobbade med beredskap och använde lite andra ord, så var det generellt sett då så här, män, äldre, folk som röstar åt höger, som bara yes, nu kör vi liksom. Så kan man visa på att det är både också. Jag märkte att då blir det mycket lättare att komma fram, och jag tror att det är det vi behöver idag också. Vi har för mycket vi och dem-tänk och stuprör och så, utan istället se, men vad kan vi samverka då? Vi behöver inte tycka lika om allt, men vi kan i alla fall hitta det, så blir det lättare framåt i min erfarenhet. Och det blir ju som en väldigt bra brygga in till nästa lilla kluster här kring möjligheter och utmaningar. Alltså jag är lite nyfiken på, ser ni några utmaningar i att mobilisera civilsamhället snabbt och effektivt? Och i anslutning till den frågan så har vi fått en fråga här från en av våra tittare, Caroline Vetrin, som, jag ska inte läsa upp hela, men hon säger, alltså kanske borde man resonera kring att civilsamhället ska stå för kontinuitet och långsiktighet, det vill säga snarare en andra insatsstyrka. Vad får ni för tankar kring detta? Vem vill börja? Josefin? Men jag tänker också det att civilsamhället ska ju inte få, alltså man kan inte lägga liksom en massa jätteansvar på ett diffust civilsamhälle. Det måste fortfarande vara på något vis, tror jag ändå, individer som har uppgifter, att man vet vad man ska göra. För så är det ju, jag tänker i skarpt läge så har ju, då folk är krigsplacerade, man har olika uppgifter, så där, att man kanske också behöver tänka på det. Vad är mitt viktigaste uppdrag i händelse av kris? För att det har ju vissa sätt att man har tittat på, så att de som är väldigt engagerade i beredskapsfrågor ideellt i sin bygdegård till exempel eller någonting, de kanske också är krigsplacerade någon annanstans för att de också är med i hemvärnet, eller att man är läkare, eller att man redan har ett uppdrag, och det är därför man också kanske är intresserad. Så jag tänker också sådär att jag tror att man ska vara försiktig med att lägga för mycket på civilsamhället på det där diffusa sättet, utan vi måste också kolla så här, vad är det faktiskt man kan bidra med, och mer tänka att det handlar om så här, ideell kraft. Vad gör människor på sin ideella tid? Alltså ligger man på soffan och scrollar, eller bygger man beredskap i sin bygd tillsammans med grannarna på sin fritid? Och att där tänker jag att som samhällsintresset måste ju vara att det är bra att folk gör saker tillsammans och förbereder sig på olika sätt istället för att göra andra saker med sin fritid. Och det kanske är där man behöver tänka. Så jag tycker det låter klokt som Caroline skriver. Hugo, du har räckt upp handen. Nej, men jag tänker lite både och. Jag menar, det är klart att det offentliga måste finnas där och måste stå för det. Så är det ju verkligen. Samtidigt så tänker jag lite som det där exemplet jag hade med den här stormen. Liksom, om alla bara hade liksom sagt att det är inte mitt ansvar, vi väntar, då hade vi suttit där några dagar. Liksom, förmodligen innan det hade kommit någon med en motorsåg från kommunen. Liksom. Så det är väl, ja, det är klart att det finns en risk i att civilsamhället gör saker och kommunen tänker, ja, men här löser de det själva, här behöver vi inte skicka ut någon motorsåg för det finns så mycket motorsågar där ute, och sen en dag så gör det inte det. Liksom. Visst, den risken finns ju såklart. Men, och det är därför jag tror att det där just med avsiktsförklaringar, avtal och sånt är bra, att det blir tydligare vem gör vad. Liksom. Men vi ser ju mer och mer ändå, framförallt på landsbygden, att offentliga monteras ner. Det finns inte lika mycket där, och då är det också så, om jag ska sitta och vänta på räddningstjänsten så kanske mitt hus brinner ner. Liksom. Och det är ett tråkigt alternativ. Liksom. Men samtidigt så kan vi inte heller göra deras jobb så att de tänker att då är det okej att vi lägger ner det lokala räddningsvärnet. Liksom. Maria, jag tänker om Ja, okej, förlåt. Nej, men du kanske ville lägga någonting, för jag har en annan fråga till dig. Jag måste på det. Men om du hade någonting, kör på. Nej, men jag tänker att det handlar inte om antingen eller, alltså vems är ansvaret och vems är inte ansvaret. För oss så handlar det, vi försöker liksom använda ordet självorganisering, det är en organisationsfråga tänker jag, och det handlar om att ta ett ansvar. Så jag tänker den som, alltså det offentliga är ju organiserat på något vis. Samtidigt så ser vi att i en akut kris så kanske det inte, alltså det är ändå en del byråkrati och det är grejer liksom. Så ju mer organiserade man är, desto mer villig man är att ta ett ansvar
ifrån civilsamhället, desto bättre är det. Sen kanske det inte handlar om att man ska sitta och peka finger åt någon att ni borde ha tagit ansvar eller inte. Men det har också varit en av de utmaningarna som vi har haft i vårt projekt, eller som vi ser framför oss egentligen. Alltså vad händer när några i en bygd går samman och gör en beredskapsplan, och så står man där i skarpt läge och så är det några som kommer känna då, men vi är ju beredda, vi har ju liksom den här beredskapsplanen. Och sen är frågan de andra som inte har varit med i processen, hur gör man det legitimt för dem? Så det är en väldigt aktuell fråga, tänker jag, som kanske inte har några enkla svar heller egentligen. Och där kom du egentligen in och svarade på min fråga, för jag tänkte liksom, vad säger människor i bygder att de själva behöver för att vara beredda? Men då lyfter du egentligen att ha en beredskapsplan så att man vet vad man ska göra. Men jag funderar också, vad betyder lokal förankring och kännedom om platsen när det gäller att vara beredd eller agera snabbt? Har du några tankar kring det? Nej, alltså mer än att vi har det som en fråga snarare än ett svar, därför att det beror ju också på, och det har ju bygderna själva ställt sig frågan, var drar vi gränsen? Alltså hur många ska räknas till bygden, eller är det här, ska vi bjuda in de här byarna som är runt omkring, eller hur ska vi liksom, så jag tänker det här är ju ett jättetidigt skede. I den bästa av världar skulle alla byar, alltså skulle det vara en organisering ända från minsta nivå, tänker jag, och uppåt, att man sen kan ha sina organiseringar där man har liksom, man vet vad man håller på med, eller man har en organisering så. Och sen att man samarbetar liksom upp i nivå på något sätt, ända upp till det offentliga liksom. Jag lyfter in en kommentar nu från en av våra tittare här, som kanske inte är så mycket fråga men som en reflektion. Jag tänker, fler som klarar sig själva ger tid för offentliga att ta hand om människor som inte kan klara sig själva. Det vill säga att vi i civilsamhället, vi avlastar samhället. Hugo, du fick någon tanke där. Nej, men så är det ju, och det pratas det väldigt mycket om. Samtidigt så gör ju MSB såna här undersökningar sedan några år tillbaka, som kollar typ vartannat år, men hur många har den här veckas hemberedskap som man ska ha? Och då var det liksom innan kriget i Ukraina så var det så här 22-24% som sa att de hade det. 2 år senare så var det dubbla, men det var alltså inte ens hälften av Sveriges befolkning, eller de som är tillfrågade då, som sa att de hade det. Så det är ju också så här, ja, det är klart att det finns folk som inte har råd med att ha det, men det är mer än hälften av Sveriges befolkning som har det. Men där var det återigen så här stor skillnad mellan stad och land, att det är ju framförallt i städerna folk inte har det. Vilket ju säkert dels beror på att det är mer trångbott, man har inte lika mycket möjlighet att ha ett stort lager med mat, och man har inte liksom eldstad och dass och egen brunn och sånt där. Det är väldigt svårt att ha det i stan liksom. Så att det finns ju olika förutsättningar. Men det är klart att ju bättre folk är beredda, det är väl ett toppengrej, och det är väl en viktig del i försvarsviljan, tänker jag. Josefin? Jag tycker att det är lite intressant det här med skillnaden mellan stad och land också, vad man har för förutsättningar att vara beredd. För det är ju någonting som diskuteras bland en del av våra medlemmar också. Så här, ska vi, alltså att man ser kanske att men jag bor kanske i en bygd här ganska nära en stad, och de kan ju omöjligt klara sig själva där. Kommer de komma hit till mig, då ska jag ha en beredskap för det. Och det här att kommer folk komma till sina sommarstugor om det blir en kris, liksom, och hur hanterar vi det? Det är lite samma som den här turismdiskussionen som har varit mycket senaste somrarna också. Alltså att den beredskapen har vi ju inte. Det tänkte jag också apropå den här utredningen som jag pratade om innan, kommuners och regioners grundläggande beredskap. Där lyfter man ju också det här att, här hade man ett resonemang som vi svarade på ett remissvar, vi tyckte det var lite snurrigt, att städer är mer sårbara, och därför så skulle man lägga mer resurser på att på något vis göra städerna mindre sårbara. Där tänkte vi att man skulle också kunna tänka tvärtom, att så här, städerna till sin natur är mer sårbara för att det är väldigt många människor på liten plats. Och en massa andra saker som gör att de blir sårbara. Att man också skulle kunna tänka sig att vi är ett landsbygdsland här. Vi har egentligen ganska stor kapacitet på landsbygderna, så att vi skulle kunna se landsbygderna som en resurs i beredskapsarbetet. Att så här har vi, det här är kanske landsbygdernas revansch, att i det samhället som har varit fram till nu så har landsbygderna varit liksom lite sämre hela tiden. Att men vi är inte riktigt lika bra som städer, och sen behöver vi kompensera det. Det har liksom varit landsbygdspolitikens grund. Men om vi tänker att så här, vi ska ha ett mer robust samhälle som faktiskt klarar av en massa olika framtider, då kanske vi ska tänka vi kanske ska uppmuntra fler att bo på landsbygden eller att börja bygga upp. Alltså vi kanske ska tänka om helt där. Alltså tiden går ju så otroligt fort när man har roligt, känner jag. Alltså vi hade kunnat prata, alltså Hugo, en liten kort reflektion, för snart är det dags att avrunda faktiskt.
Nej, men jag tänkte på just det, när vi kommer till mat, det finns ju en sån här diskussion om att städerna är mer hållbara och kanske beredda, för där finns det mycket offentlig sektor och så, eller service och så, och det är ju sant, men det är så här 100 lastbilar eller någonting varje dag med mat som går in till Stockholm, och det är typ 4 vägar, och så om någon av dem blir igenkorkad så blir det problem ganska snabbt. Så att, jag brukar säga det, om man skulle sänka ner en så här stor dom över storstäderna, så tror jag inte det är något snack om var det skulle vara klösmärken någonstans. Liksom. Att det är liksom inte utsidan att folk vill komma in i städerna kanske, utan det är mer så här att det blir väldigt snabbt problem. De är väldigt sårbara städerna. Landsbygden är viktiga. Sista fråga innan vi rundar av, och den får ni hålla svaret ganska kort. Vad skulle ni säga att våra tittare, som då representerar allmänheten, ideella, offentliga aktörer, privata, vad ska de göra redan idag? Eller börja göra redan idag om man inte redan gör det? Maria? Nej, men jag tänker såklart prata med dina grannar. Även om du aldrig har pratat med dem förut, så säg att du har den här frågan, att du är intresserad, och kanske finns det kanske räcker med en och börja med att sitta och fika lite och fundera hur skulle vi kunna hjälpas åt. Och det finns som sagt en massa bra material som man kan använda sig av, studiecirkelmaterial och sådär, om man vill gå vidare och göra det mer offentligt seriöst liksom. Tack. Hugo? Nej, men jag skulle säga fundera på vad ni redan har hemma, eller föreningen eller företaget, och sen måste jag ju såklart säga gå den här studiecirkeln då, som jag har skrivit. Just det. Bra tips där. Och Josefin? Ja, jag hade tänkt säga samma saker då egentligen, men alltså gå studiecirkel och prata med grannarna. Men då kan jag lägga till då att gör någon form av praktisk övning tillsammans med olika aktörer. Så att man kan gå från prat till verkstad och testa lite vad som händer. Det kan man lära sig mycket om. Mycket bra tips från er alla tre. Och då har det blivit dags att avrunda det här samtalet. Stort tack till Josefin Hed, Maria Engelbrektsson och Hugo Malm för att ni tog er tid att vara med. Och då säger vi hej då till dem. För nu har vi kommit till slutet på den andra livesändningen i vår beredskapskampanj Redo att räknas. Vi ska ha totalt 7 stycken livesändningar. Nästa sändning är om 2 veckor, den 1 oktober, och då handlar det om energi. Missa inte det. Och för dig som vill läsa mer om vad alla Landsbygdsnätverkets medlemsorganisationer gör kopplat till beredskap, så titta in på landsbygdsnätverket.se/redo. Där hittar du massor av artiklar, poddavsnitt, och där lägger vi också upp inspelningar av de här livesändningarna. Då säger jag tack för idag och på återseende. Hej då!